De läktare vi står på, de är vårt andra hem. Nu vill ni fotbollsmördare en gång förbjuda dem. De föder slagsmål, sa ni, så löd eran kritik. Men vad vore er allsvenska förutan sin publik? Vi följer våra klubbar, ja det är vi som går och ser på dessa matcher i månader och år. I regn och rusk och solsken, i snöfall till och med, fast spelet kanske inte håller någon kvalitet. Ni kallar oss för pöbel, ni kallar oss för pack, fast vi betalat eran lön och borde få ett tack. Vi pröjsar för biljetten och resor kors och tvärs, och löjligt dyra korvar och blask i utspädd bärs. Och vi vallas liksom boskap i jordar till och från. Arenorna och mottar också ordningsmaktens hån. Och möter man en vresig och magsur snut om kväll, så står det inte på förrän man åker på en smäll. Resan ner till Götet, den kan bli riktigt lång, för snuten stoppar bussarna gång på gång på gång. De visiterar alla, fast vi inte gjort ett smack, men de ser mellan fingrarna med deras hemmaklack, som kastar flaskor på oss när vi vallas förbi. Ja, det är riktigt goa gubbar där på Lilla Ullevi. Sen får vi stå och trängas på en läktarsektion, där det finns sikt mot planen för var tionde person. Det sägs en liten tuva kan välta stora lass, sant är dock att en sådan kan styra bort en pass. När planen är så dålig, en ler åker rent av, då kan man ej på spelarna väl ställa högre krav. Och domaren är mutad, det är jag säker på. Nyss fick de ju en frispark och nu har de fått två. Och vi fick ett mål bortom och nu fick de en straff, och vi fick böter för en sång, så nu ska vi hålla klaff. I tidningen imorgon står de ännu en skandal, för att en grabb på läktaren har antänt en bengal. Nu dör fotbollen, står det, det låter ganska trist. Man frågar sig vad som driver en sådan journalist. För om banaliteter renderar såna ord, vad ska de då ta till när de berättar om ett mord? Men vi som var på matchen, vi vet vad som har hänt, och det var inte heller sista elden som vi tänt. Nej, det var inte heller sista elden som vi tänt.